Hallå, hallå! Lekumus här. Och välkomna till en video som jag har väntat på att göra i ett antal år nu. Det här är Kerbal Space Program 2. Och det var länge sedan jag var så här excited för ett spel, alltså. Jag har spelat ettan i typ 10 år och det har alltid varit ett av mina favoritspel. Inte någonting jag lagt upp mycket på YouTube, för det är inte riktigt ett spel som gör sig bra på YouTube. Men jag tänkte att nu när det är första gången jag spelar Kerbal Space Program 2, förutom några små tester jag gjort bara för att se prestanda och så. Nu är det väldigt early stage, så de har inte hunnit lägga så mycket tid på prestandaoptimeringar. Så när jag försökte starta detta för en vecka sedan så fick jag 10 FPS med en väldigt enkel raket. Så jag har faktiskt dratt och köpt ett nytt grafikkort. Så nu sitter jag på ett 3080 istället för mitt gamla 1070 Ti. Så mycket mer prestanda. Jag har provat köra lite grann och det funkar. Jag har hört att det ska vara väldigt, väldigt buggigt. Jag hoppas att jag kan göra någonting i alla fall. Det jag tänkte göra i avsnittet är att landa på månen. Om vi går till Vehicle Assembly Buildingen. Så tänker jag att vi ska försöka landa på månen då, va? Så hur gör vi det? Vi har en sån här. Hur många får plats i den här? Hur tar jag mig uppåt? Den här behöver en fallskärm. En större fallskärm behöver den här. Den behöver en ännu större fallskärm. En sån. Vi behöver medium fuel tank. Typ en sån. Och en poodle engine tror jag passar på den här. Och så landningsställ. Har vi landningsställ här någonstans? This is what I'm talking about. Ja, det där ser väl bra ut. Så det är vår månlandare. Sen bygger vi en launcher till den här då. Så drar jag upp och ner. Det är ju faktiskt ganska gött. En sån här tror jag räcker faktiskt. Som andra steg. Finns den här kvar som jag vill ha här? Åh jävlar vilken stor. Vad är detta för något? Och så ett boostersteg då. Vårt första steg. Som kommer vara samma tjocklek men större. Kanske 3. Och vad har vi för raketmotor till den? Den här kanske? Nej, den där ser jätteliten ut. Den här ser mer ut som en vacuum engine än den här. Den här ser mer ut som en launch engine. Om vi provar att byta plats på dem. Vi lägger en sån där. Och så tar vi bort den och lägger en sån där. Det påminner lite mer om Saturn 5-raketen att ha 4 där. Total mass 300 ton. Så thrust vid... Den här kommer kunna lyfta själv. Men vi kanske vill ha lite boosterraketer bara för att hjälpa den komma iväg i början. Det där ser snyggt ut. Nice. Och kan man ha sådana här struts? Jajamän. Det är mycket som påminner om Kerbal Space Program 1. Även om det ser väldigt mycket modernare ut detta. Ja, en sån här vill vi ha. Separatron. Så det är jättesmå motorer som bara kan... Pssht, så att de inte kraschar in i raketen medan vi släpper dem. Och då ska vi kolla stagingen här också. De här ska ju vara samtidigt som de där. Vi skulle vilja ha en separator här också. En värmesköld. Så att, för det blir jävligt varmt när man går in i atmosfären. Och sen sån. Nu borde det vara rätt stageat. Jag tror att den här raketen är overpowered. Och vi vill ha vingar också. Okej. Okay. Let's go! Let's go! Åh jävlar, jag har inte ens aktiverat den. De räknar ner.
Nu slutar de räkna ner. Ja, nu ska vi köra. Okej, ja, det är jag som är lite sen, va? Vi lyfter på T plus 2 sekunder, det är lugnt. Bob är ensam. Vart är hans kompisar? Åh, jävlar, jag styr åt helvete också. Snart är våra boosters klara. Sådär, ja. Perfekt separation. Så anledningen till att jag tiltar raketen österut är för att vi ska in i omloppsbanan runt jorden, eller runt Kerbin. Och då flyger man inte rakt uppåt, utan man vill ha så mycket sidogående hastighet som möjligt. Man faller mot jorden hela tiden, oavsett hur högt upp man är egentligen. Eller ja, så länge man är inom räckhåll för jordens gravitation. Så målet är egentligen att se till att när man väl har fallit ner på jorden, så är jordens kurvatur liksom... Om man åker tillräckligt snabbt så kommer jorden aldrig komma, för jorden är böjd. Right. Ja, där fick ni en liten crash course i Orbital Mechanics, men... Bear with me. Coola animation, alltså de här partikeleffekterna på raketen är riktigt bra. Ha, okej. Okay. Stage separation. Wait, what? Den sitter fast. Vad är det som händer? Ja, vi provar igen. All right, så vi har en apoapsis på 100 000 meter. Jag tycker det är ganska lagom för att göra en cirkulär orbit. Så jag har slutat elda nu. Men när vi väl når dit blir det spännande att se om vi kan göra en flawless separation den här gången. Eller om vi kommer stöta på samma problem. Det ser ju som att den här fortfarande sitter fast. Om vi provar bytarna här till en separator. Large. Bara för att se om det är någon buggat med den delen just. Okej. Okay. We're in orbit. Vi har 345... meter per sekund kvar i det här steget, men jag tror att vi kan offra det för att se om det, den här separatorn funkar. Ja då! Äntligen! We're free! Tog bara 3 försök. Då ska vi till månen. Maneuver plan, alltså. Hette Maneuver Node i förra spelet. Åh, kolla det här. Allt blänker så mycket finare än i Curl Save Program 1. Oj, vi är på en crash course. Det vill vi ändra. Så! Då åker vi till månen, gubbar! Åh, kolla det här! Då ska vi försöka cirkulera den här omloppsbanan också. Lite väl fancy escape-indikator kan man ju tycka. Jag tänker att vi tar ner periapsisen ganska långt ner. Det är typ 10 000 meter.
sådär kanske. Jävla detaljerik månen ser ut. Oh my god. Jo då. Varför är den här galen? Kan vi stoppa den här snurren? Ja, yeah, okej. Okay. Ytterligare en random bug som vi gärna tackar ja till. Så ja, back on track. Tur att vi hade lite extra bränsle med oss. Den är ganska overpowered den här raketen. Men det är ju bra i sådana lägen. Tänker jag ska försöka använda bränslet i den här. Åh jävlar. Det var inte riktigt vad jag hade tänkt mig. Vi aktiverar motorerna här. Så borde vi ganska lätt klara oss. Det verkar som att om man time warpar så börjar den snurra väldigt. Och det är ju inte så nice. Okej, okay, så nu kan vi nog stage separera igen. Och göra oss redo för final touchdown. Åh oh, jävlar vilken explosion. Jämför det där med Kols Pietta alltså. Contact light. Let's go. Åh jävlar, det laggar. Vart är jag? Kan jag komma ur marken? Åh, oh, we're back, we're back. Där sitter han, Bob. Hallå, Bob. Kan vi ta ut honom nu? Raketen står väl snällt kvar, tänker jag. Let's go. Ja, ah, okej, okay, du står inte riktigt där jag hade räknat med att du skulle stå. Men vadå? Du har bara högklackat på dig. Det är med väldigt tunna klackar. Och så fort man kommer under marken så börjar det lagga något immensligt. Vi måste ju planta en flagg. Varför blir vissa... Jag får inte skriva stora bokstäver tydligen. Och inte utropstecken heller. Här får jag skriva vad jag vill. We fucking did it. Now it's just the way back home. Oj, och så börjar jag spola in för det. Ja, ah, förstås. Det är sånt kan han ju också behöva fixa. Ha. Där flög en flagga upp. Let's go. Okej, okay, F, B, B. Åh, jävlar. Vilken... Jag är inte min gubbe nu, jag är min raket. Ser det ut som. Nej, vält inte nu. Vad händer? Alltså... Det där är väldigt tråkigt. Det där är väldigt tråkigt. Nu är den så gott som olyftbar. Om vi gör så här då. Vi headslammar den. Nope. Att den skulle välta just på det hållet var ju jävla dumt också. Så jag kan verkligen inte boarda den. För ingången är under marken. Ha! Jag vet inte varför den välte. Jag vet inte varför jag inte kunde gå in i den när den stod upp. Bugs gonna be bugs. Nåväl.
Ett missöde, minst sagt. Bob börjar bli trött. Solen börjar gå ner. Och hoppet börjar vissna. Men en sista vacker solnedgång kan Bob bevittna. Medan hans skepp ligger och pyser ut RCS upp och ner på. Men vi kunde inte ta oss tillbaka. Och med det säger jag. Prenumerera för mera. Så ses vi i nästa avsnitt. Och vad jag nu tänker göra. Hej då.